Fjallatindarna är ju omkring det du är bra. Ja. Nej, god dag, vad sägs. det är väl det bästa. Det är nog sagt uppe nu, 800 meter. Ja, nej, jag vet inte. Ja. Ja. Men jag är manglar 100 meter till nu. Ja, får jag ta det sista. Ja. Ja, nu sitter jag där uppe. Ja. Ja, nu kommer vi ner igen. Ja. 830 meter, ja. Först där stod Korsnå. Jo, också var det. Det passar väl. Svart bergstint, så säger det fjället. Ja. Så nu får jag lägga lejen om att men